Burma. Tack. Är det varmt? Kämpvarmt. Vad är klockan? Klockan är 9:30. Och vi har rest hur länge då? I 12 timmar. Nej, 17 snart. Så. Det finns förresten ingen bilbälte här. Vi tog första taxin vi hittade. Orkar vi inte räkna hur mycket det kostar. Men vi tror att vi betalar runt 60 kronor för att komma till hotellet. Where are you from? Norway. Hussein har köpt sin första asiatiska energidryck. First impression. Jag har inte smakat den då. Nej, smakat då. Den kostade 3 kronor. En Red Bull utan kulsyra. Och lite starkare. Det vet jag inte. Hur många tummar upp? 2. Nice. Har du satt på den? Vi trodde att vi fick beställt kyllingfötter, men det var helt vanliga kyllingskydd, så det var ju bra.